klipp till den från knäna. Magnus under sitt sista varv av en King Kong-ish. King Kong-ish. Är det näst sista? Ja, ja, ja. Ja, då så. Då är många varv kvar att göra teknik på. Kom igen, upp med blicken, ut med bröstet, bak med axlarna och klipp till. Kom igen! Öppen blicken. Dra med latsen innan. Spänn latsen och klipp till. Den var bra på väg neråt. Alltså, då hade du bra rackposition.